Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Jag hade inte tänkt att öppna fler adventskalendrar. Jag vill verkligen poängtera att jag är färdig. Men Bare Minerals skickade hem den här till mig i veckan. Och jag tänkte att jag har den ju ändå. Och jag har redan köpt en annan som jag själv ska ha hela december. Så därför så tänkte jag att jag öppnar den här för er. Jag vet att ni är många som har frågat om Bare Minerals och jag sa att jag inte hade ekonomin att köpa den. Men de har skickat den till mig. Det här är dock ingen sponsrad content, vill jag verkligen poängtera. Så jag hoppas att ni är taggade på när jag öppnar den här lilla Bare Minerals kalendern. Så tänker jag att vi direkt hoppar in. För er som inte vet det så har jag öppnat över 35 stycken julkalendrar, adventskalendrar i år och wow, blev det dyrt. Det blev det, men så här är det. Om ni är sugna på att köpa den här så lämnar jag reklamlänk där nere. Men nu kör vi igång. Okej, så här har vi den lilla busen. Jag vill poängtera att min setup är inte riktigt likadant som i de andra adventskalendervideorna. Det är helt enkelt för att jag inte planerat att öppna några fler. Så den här videon ser lite annorlunda ut mot mina andra. Men det får vara så. Jag har också haft sminket på mig i typ 12 timmar. Jag har varit på jobbet, jag kom precis hem. Men jag tänkte att ni skulle få den här videon redan ikväll. Det är lördag idag när jag spelar in det här. Jag har jobbat hela dagen. Och eftersom det här inte är en ordinarie video i veckan så tänkte jag att jag skickar in den här som en liten bonusvideo. Men vi kör alltså igång. Jag lägger den här ner för att det är en sån här som man pillar upp. Och jag tar min bästispinsetten. Så jag börjar helt enkelt öppna lucka nummer ett. Och i lucka nummer ett så är det Bare Minerals Lashtopia Mega Volume Mineral Based Mascara. Jag tror aldrig att jag har testat en mascara ifrån Bare Minerals innan. Jag har testat ganska mycket från Bare Minerals. Det är ett märke med väldigt hög kvalitet. Det är också ett väldigt neutralt märke tycker jag. Basprodukterna är några av de bästa jag vet, men mascara har jag aldrig testat, så den kommer jag absolut behålla så jag kan testa i framtiden. Lucka nummer två. Gud, det här känns som på Railroad. Alltså jag har ju gjort det här så mycket i år att det här känns ju som att vara hemma, hörni. I lucka nummer två så är det Bare Minerals Complexion Rescue Defense. Och det här är en Radiant Tin Protective Moisturizer på 13 ml. Den är plomberad, då ska vi inte ens titta på den. Men det är alltså en Protective Moisturizer. Aldrig hört talas om faktiskt. Lucka nummer tre. Det här är en av mina favoritprodukter från Bare Minerals. Det här är Bare Minerals Matte Liquid Lipstick i Boss. Superfin färg. Kommer 100% att spara. Jag skulle vara gorgeous i den. Jag har inte ens brytt mig om att ta på läppfärgen igen efter hela dagen på jobbet. Så mycket dedication har jag idag. Lucka nummer fyra, där har vi också Skin Longevity Vital Power Infusion. Jag vet inte vad du är för någonting. Ah, jag tror att det här är kanske ett serum. Det ser ut som att de här skulle kunna vara släkt med varandra. Men det är lite oklart. Skin Longevity Vital Power Infusion. Väldigt, väldigt oklart, men väldigt kul. Jag är väldigt taggad på att testa mer från Bare Minerals. Det är ju ett väldigt högkvalitativt märke liksom. Lucka nummer fem är... Gud, kom igen bubbis. En bronzer! Och det här är deras Endless Summer Bronzer. Åh, den ser amazing ut. Den här ska vi röra. Bare Minerals gör ju... Åh gud, vilken fin färg för mig. Bare Minerals gör en av mina absoluta favoritbronzer som heter Invisible Bronze. Men jag hörde av någon, jag tror att det var Fashion Inc. Hon är en beauty blogger. Hon, jag tyckte att hon sa att den är discontinued och då blev jag mycket mycket upprörd. Men den här, alltså kan ni se hur strong min highlight går? Jag har satt den här på mig typ 12 timmar och den är flawless. Men sjukt fin, den här vill jag absolut testa, den kommer jag nog slänga på ansiktet imorgon. Gud vad roligt. Lucka nummer 6. Det är en liten, liten lucka. Här är det. En liten, liten Bare Minerals Eye Color i Nude Beach. Det är typ som ett rosa skimmer typ. Fruktansvärt fint. I are excited. Gud vad fin. Den där ska vi verkligen slänga på ögat. Den här skulle funka, ärligt talat, perfekt som highlighter också. Ska vi testa lite? Ska vi vara så jävla extra? Det är ändå den absolut sista adventskalendern i år. Även om jag skulle få några fler hemskickade nu. Så, det, ja, alltså nej. Nu får det bara räcka. Alltså, jag ska bara se om jag kan få upp den här lilla plastflörpen. Det kan man inte få. Den här är forever sealed.
puder överallt. I'm extra like that. Ska vi bara se hur den här är som highlighterade. Oh yes. Kolla. Jag vet inte om ni ser. Men okej, okay, vi sätter på lite. Jag vet att jag sa precis att jag hade så jävla highlight, men... Oh, sweet mother of God. Åh, herregud. Vilken highlighter. Eller, jag vet att det är en ögonskugga, men... Den där kommer den här kvinnan att använda som highlighter. Every single day, så att säga. Åh, jävlens, vad fint. Älskar lilla förpackningen. Det här är någonting som jag kanske kan ta slut på. Du vet, jag lever det livet. Det var lucka nummer 6 och den bästa luckan hittills, måste jag påstå. Lucka nummer 7 är Bare Minerals Bare Pro Lipstick. Oh lord, vilken fin färg. Jag har några av de här faktiskt, men inte i den här färgen, garanterat inte. Den ser skitfin ut, det står ingen färg på den. Så jag vet inte vilken färg det är, men den var väldigt, väldigt fin. Nude, nude, nude. Lucka nummer 8. 8, en enkel 8. Det här är Gold Mask från Bare Minerals. Jag visste inte ens att de hade masker. Är jag efter nu? Skulle ju gärna testa lite mer masker från Bare Minerals i så fall. Det här är alltså Apply Evenly to Clean Dry Skin. Ha på 10-15 minuter innan du sköljer av. Men vad ska du göra? Jag måste googla det. Vad ska du göra, min vän? 8 var det, va? 9. Där är det Mineral Veil från Bare Minerals. En av deras... jag skulle säga hero-produkter. Det känns som att det här skulle kunna vara en full size, eller... Nej, det är bara 2 gram, det är nog inte det. Det här är i alla fall Original Mineral Veil. Och den här har jag givetvis också använt som alla andra. Jag har ju använt Bare Minerals Foundation också, tagit slut på flera burkar faktiskt. Så den här kommer absolut gå. Det är som ett translucent powder liksom. Lucka nummer 10. Nu ska vi se här. Vissa har så givet vad jag ska trycka någonstans. Där är den Primetime Original Foundation Primer. Det här är inte en favorit hos mig, men det är en favorit hos mig när jag använder mineralbaserat smink. Och det gör inte jag så himla ofta längre. Så därför tycker jag om den. Nu ska jag flytta min mobil härifrån, för att den bara vibrerar och ni kommer bli tokiga. Varje gång så får jag en liten kommentar, en liten känga. Jag tror bara att det är min mobil som låter. Så jag plockar bort det. Lucka nummer 11. Där i är det en... Det här är en liten setting spray. Det här är det gulligaste jag har sett. Jag tar tillbaka allt. Det här är det bästa i hela kalendern. Det här är alltså en liten Dew Mist setting spray. Nu ni. Ja, oh, den luktar gudomligt. Jag kanske tog jättemycket nu. Det var ju ändå en Dew Mist. Oh lord. Jag ser ut som en greaseball och jag lever det livet bästa. Den här kommer jag absolut att ha kvar oavsett och fylla med mer sen. Men den kändes bra, luktade gott. I approve. Mycket schyssta storlekar ändå, måste jag säga. Hittills en väldigt bra blandning av produkter. Så hittills så är den väldigt högt upp på behöverlistan, hörni. Bara roliga saker hittills. Ingenting som är så här. Why? I nästa så är det en blush color i Golden Gate. Och den här ser ju också helt fantastisk ut. Alltså den är typ som en ganska neutral röd, roströd nästan. Jag vet inte hur jag ska förklara den. Den heter i alla fall Golden Gate, ser jättefin ut. Kommer absolut stoppa på mitt ansikte. Lucka nummer 13. Där borta har vi 13. En till liquid lipstick tror jag. Och det här är, nej, det här är Jen Nude. Det här tror jag är lipglosset. Ja. Ja, hoppas inte jag har den här färgen sen innan. Mm, jag har ingen spegel här. Okej, okay, jag lever för den här kalendern just nu. Åh. Helvete. Vilket fantastiskt lipgloss. I'm gonna keep that, så att säga. Älskar hur den kändes. 14. I lucka nummer 14 så hittar vi en mascara, eller? Det är deras Lash Domination Volumizing Mascara. Och där fick jag en lapp med i kartongen. Där det står att den korrekta... alltså vikten av det här är 5,5 ml. Och inte det som står på kartongen.
Men kul, jag visste inte att Bermudas hade flera mascaror heller. Bermudas har säkert sjukt större, mycket större sortiment än vad jag tänker alltså. Lucka nummer 15. I lucka nummer 15 så ligger en liten burk igen. Vi ska se här. Åh nej. Det flög iväg hörni. We have a swimmer. I den här så är det ett blush igen i färgen Hint. Älskar blush i sån här storlek. Alltså du kommer ju aldrig gå igenom ett full size blush typ. Så den här var ju betydligt mer skimrig och betydligt mer neutral. Den där ser jag också fram emot att testa. Jag kommer spara båda rougen. Älskar rouge lite förpackning för att alltså, man går ju inte igenom det. 15 var det. 16 har vi här borta. Ser ut som kanske en ögonskugga till. Jag har nog rätt. Det här är eye color i Queen Tiffany. Men jävelens, det här som en bronsig guld. Oh yes, men den här hörni. Sweet baby Jesus, säger jag ju bara. 17. En enkel 17. Där i har jag highlighter. Åh. Den här heter bara highlighter eller? Nej, det är deras Endless Glow Highlighter. I färgen Free. Jag börjar väl, jag borde inte göra så här. Åh. Lyligt fin. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, oj. 18. I lucka 18 så är det Bare Minerals, alla är det, i Heartbreaker. Det här är en av liquid lipsticken kanske. Det står liksom inte vad det är. Det står bara Heartbreaker, så där måste jag ta reda på vad det är. Så att det är någonting jag älskar läppglanset, det känns helt fantastiskt hittills. Lucka nummer 19 är en liten burk av något. Det är en eye color i färgen Heart. Som är en mörkare variant skulle jag säga av highlightern. Alltså rosig, skimrig, ser magisk ut. Jag tror jag måste göra en liten Instagram tutorial med de här grejerna känner jag. Vill ni se det? Lämna en liten kommentar vet jag. Lämna en kommentar ändå, har ni handlat mycket smink på senaste? Har ni köpt någon kalender som jag har rekommenderat? Nästa är en full size Jen Nude Blush. Och det här är deras powder blush i Pink Me Up. Jag tror faktiskt att jag har den här. Gör jag faktiskt, jävlar vad fin dock. Den får jag inte peta i för att jag tror att jag äger den redan. Nu är det 4 luckor kvar, hittills har det varit en helt fantastisk kalender. I lucka nummer 21 så är det återigen, jag tror det här måste vara liquid lipsticken för de här är frostade. Det här är i färgen Swank. Det är väldigt mycket i samma rosa ton, förstår ni? Om man inte gillar det så är man ju körd. Men jag lever ju det bästa livet så för mig är det lunch. Jag tror att det där läppglanset också som jag tog på mig är lite plumping, för att jag tycker att det sticker lite, men inte på ett obehagligt sätt, inte ens på mina känsliga läppar. I lucka nummer 22 så är det i färgen Revel. Det här tror jag också är ett läppglans, det ser man på konsistensen. Den här ser också trevlig ut. Frågan är om det här är deras vanliga läppstift då och det här är typ deras plumping variant. Det måste jag också googla. Det kanske stod på den där lilla sliven förresten som jag numera har slängt bort, ni vet, till andra sidan livet. 2 luckor kvar har vi nu. Lucka nummer 23. Det är, nu ska vi se, en Bare Minerals All Over Face Color. F. Bonemai. Jag tror att jag kan använda den här som en bronzer faktiskt. Men det är lite oklart. Faux tan heter den ju för fan. Jag är ju dum i huvudet tydligen. Jag kan använda den här som en bronzer. Jag får helt enkelt testa. Och i den sista luckan så är det en, det är någonting som glittrar. Åh, jag vet inte vad det är. Vad är det för något? 24 karat, jag måste öppna den. Läppglans tror jag. Åh, herregud. Okej, bara av med allt som vi hade på oss. Fuck det. Jag tar tillbaka allt. Det här är det bästa. Har ni sett något glittrigare? Jag behöver inte pinsetten längre. Okej. Oh, sweet baby Jesus. Ha? Då avslutar vi den här kalenderöppningen med att säga holy moly. Nej men ärligt talat, har ni sett något sjukare? Tänker över ett nude läppstift. Åh, oh, jag dör. Superfint. Är det här plumping då? Tror inte det. Så det här var, jag är jätteglad att de skickade hem det här för det här är på riktigt. Jag vet att jag har en sammanfattning på adventskalendrar redan. Men den här är bra.
Det här är nog en av mina absoluta favoriter bland specifika märken. Alltså förstår ni vad jag menar? Alltså till exempel som bara ett märke, som till exempel Body Shop då, som är mina, en av mina absoluta favoriter. Så här ser den ut. Gud vad sjukt. Hoppas att ni tyckte det här var roligt. Kul med en liten bonusvideo. Jag hade ju inte tänkt öppna fler kalendrar, men here we are. Kanske kommer någon mer innan 1 december. Men annars hoppas jag att ni känner er nöjda med era adventskalenderköp. Och oavsett så hoppas jag att ni annars handlar om. Jag lämnar adventskalendersammanfattningen under den här videon. Jag lämnar också en reklamlänk, så handla gärna där via om ni bestämmer för att köpa den. Sjukt bra kalender. Bra jobbat Bare Minerals. Ha en bra dag nu, så syns vi igen i min nästa video.